Välkommen på finlandssvenska idrotts julkalender. Idag tränar vi starka armar. Sätt dig på din stol och för benen lite framåt. Sen jobbar vi med att föra höften precis bredvid stolen nedåt, så kallad dips. Och så sträcker du på armarna igen. Och gör det här 10 gånger. Sen får du komma ner på golvet bredvid, framför stolen. Och för händerna i golvet och benen är riktigt raka och höften upp. Och så gör du 10 stycken armpressar med rumpan riktigt högt så du ser ut som en hund. Lycka till!